Ja, hej hej och välkommen till min kanal, det är jag som är Figgen och Plague Inc. Idag ska jag göra Simian Flu, vi ska göra apor lite smartare. Just nu när jag håller på att spela in det här håller jag på att bli farbror. Lite udda. Så Akai håller på att bli pappa i detta nu. Någonting, det ska vi inte diskutera idag dock, utan tumma upp på det. För det. Idag ska vi snacka lite om något annat som hände idag. Och det är då Palmemordet har fått sin officiella lösning så att säga. Och den kille som heter Stig Engström som framförs som den skyldiga. Och den så kallade Skandiamannen. Det kan vi skita i, va? Nej, men visst. Okej, okay, let's go. Ja, det blir jättebra. Skandiamannen då var en kille som jobbade precis där Palme sköts och var väl inte jätteglad i Palme. Vi tar USA, varsågod. Jag har ju alltid trott att i alla fall inte är Christer Pettersson, den så kallade blandmissbrukaren från Solna, tror jag. Det räknas till. Rotebro var han väl en del i. Härjade loss. Och han blev ju både häktad och han blev dömd i tingsrätt och sen friad i hovrätt. Den lille Christer, eller var inte så liten. Han hade ju åkt dit för dråp tidigare också. Han hade huggit ner en människa med en bajonett. Sånt som man gör 20 år tidigare, eller vad det kan vara. Men Palmemordet har ju varit väldigt intresserad av, eftersom det är liksom ett så högprofilerat mord. Det är en statsminister som har blivit mördad. Och så vidare liksom. Så att den har sett sig på både människor och djur, tror jag. Symptom, ta bort rash, devolve. Så undrar om det här, vilket är människorna och vilka är aporna? Eller de röda aporna kanske, är det någon, men hans skakning är jättebra, tycker jag. Och så kan vi ta via blod. Så sätter vi igång här. Okej. Jag har ju testat springa upp flyktvägen. Och är du gammal alkad narkoman, du springer inte upp där så jävla enkelt. Därför trodde jag det inte var Chris Pettersson som hade gjort det. Och vissa bara, ja, men han kanske var hög på schack eller amfetamin då. Och det är ju möjligt så, men jag tror inte det. Problemet med den presskonferensen som hölls idag är att man inte har gett några konkreta bevis för att det är Stig Engström. Nu ska vi se vad det är, neurosymptom, ska vi se. Okej, men den där får vara kvar, tror jag. Det finns inget DNA-bevis, det är så gammalt det här mordet, 34 år gammalt. Jag var 2 år gammal liksom när Palme mördades, eller 1,5 kanske. Och det är de flesta hade hoppat på att det skulle liksom finnas antingen ett vapen eller DNA-bevis eller liknande. Den här Stig Engström, han är också död, så det blir svårt att döma han i en domstol. Så det är så att säga polisiärt uppklarat. Och det är ju då att det finns inte så mycket mer polisarbete man kan göra i detta. Om det inte dyker upp något lite random. Den ska vi ta bort. Hur mycket kostar det att ta bort symptom nu då? Det är ganska dyrt det. 5. Men det var inte så farligt. Yes. Det finns ju en serie som jag tyckte var bra, som handlar om Palmemordet. Det var Leif G.W. Persson som skrivit den. Fan, jag kommer inte ihåg vad den heter. Den var intressant. Den utgick nog från det så kallade polisspåret, att det var svensk polis som låg bakom mordet, eller svensk säkerhetstjänst. Sen har det funnits en massa andra spår. Alltså, vill man grotta in sig, jag kommer svamla mest. På Palmemordet finns det hur mycket som helst att läsa. Och ja. Men den här Stig Engström i alla fall. Han hade en kompis som var vapenhandlare, som handlade mycket med och hade många sådana revolver typer. Alltså det, som kunde skjuta 357 Magnum är det väl. 357 Magnum, jag tror det. Men man har samtidigt inte kunnat fastställa ett vapen då, som jag sa tidigare. Det är också så att den här Engström, han var på platsen och han pekade ut sig själv som vittne, och han sa så här att
Det är många som pekar ut liksom någon som ser ut som mig som mördaren. Men det var inte jag, utan jag var liksom bara ett vittne här. Och polisen bara, han var väldigt udda och det känns som han vill bli kändis liksom på det här. Det var väl en av anledningarna. En annan anledning till att den här nissen fick gå fri var ju det att det fanns en herre som heter Hans Holmér som ledde Palmeutredningen väldigt länge. Och han var övertygad om att det var kurder, PKK, som låg bakom mordet. Varför har jag inte riktigt grottat in mig, men så det var ett av många spår. Och nu ska vi se vad som hände med den här då. Vad gör du då? Blablabla. Increase human intelligence. Okej, det här är ju bra saker liksom för viruset, tänker jag. Abilities, okej. Okej. Vi hjälper människor av viruset just nu i alla fall. Det är ju intressant. Polisen tyckte att han var kändis. Och så var det PK-spåret. Sen har vi Sydafrika-spåret också. Det fanns ju då under 80-talet i Sydafrika. Som då ligger här nere. I södra Afrika faktiskt. Så fanns det någonting som heter apartheid. Som var då en egentligen rasistisk regering. Som sa att vita och svarta. De får absolut inte gifta sig. De får inte skaffa barn. De får inte gå i samma skolor. Sitta på samma bussar. Sitta på samma bänkar. Och var det svart i Sydafrika. Som är typ 90% av befolkningen där. Så var det mycket svårare att få jobb. Om du ens fick jobba med vad du ville. Det var mycket idioti där. Oj. Det var bara... Känns okej. Nu är den lite farlig. Får den här så börjar folk dö. Okej. Det är inte bra. Inte bra. Vi måste sprida snabbare. Disability to work, photophobia. Infection when kissing, yes. Vad var det här då? Coughing, yes. Near coughing. Vi får sprida oss med lite symptom. Om de hittar oss så kör vi en rajolo nu. Det var Sydafrika i alla fall. En kort grej om det. Är det några mer sådana spår? 33-åringen var också ett tidigt spår. Oj. Okej, nu börjar de forska på det här. Så det är inte bra. Så att vi måste upp och börja döda människor och sätta igång aporna, tror jag. Nu har vi en del sånt här. Jag tror vi kan trigga igång det där nu. Nu har vi aporna. Deras intelligens. Sen ska vi ta en genetic hardening där. Nu skulle jag vilja faktiskt få något mer här. Ska vi se. Sneezing är trevligt. Bra. Och apor har börjat fly i USA här. Vi ser de gröna aporna här. Human. Det är 115 intelligenta apor just nu. Och de ska ju ta över världen. Det är ju tanken. För det är så filmen Apornas planet här. Lite spysjuka kanske, eller vad har vi här? Du var bra. Coughing blood. Ah, ja. Sprid det. Vi hoppas att aporna kan chilla base liksom ett tag här. Bara. Okej. Okay. Vi får börja... Oj, nu börjar de döda apor. Abilities. Vad är det då? Kolonier, travel. Okej, så det kan gömma er lite bättre. Sprida ännu mer, måste sprida ännu mer. Vad är vi här då? Increase ape-to-ape transmission. Blood gift, blablabla. Ape-to-ape transmission. Okej. Det var trevligt, I guess. Nu ska vi se. Jag har inga mätare riktigt här. Ja, vi lägger en sån där. Fotofobia. Och sen ska vi ta...
efter Chris Curesbys grejer här då sen. Ah, ja, det blir nog bra. Vi får se om vi lyckas här och pilla apa. Helt enkelt. Är det något annat Palmespår som jag liksom var stort som jag glömt? Jag tror inte det. Det finns ju också en miljard konspirationsteorier. Nu dödar de apor så in i helvete. Så vi måste liksom på något sätt få människorna att inte vara så bra. Jag tror vi dödar ganska mycket människor nu, va? Nästan hela världen är det Grönland där som vanligt. Vi behöver lite genetik. Okej. Okay. 50% complete. Jag tror vi kan faktiskt fixa hela världen här. Oj, Kina använder drönare för att döda apor. Intressant. Måste sprida oss snabbare nu, please. Är det 100%? Där är curen. Okej. Okay. Vad händer nu med aporna, undrar jag? Aporna fortsätter ju sprida sig. Nähä! Nähä, här fick jag inte fortsätta. Ja, det blev lite kort om det i alla fall. Har ni åsikter om Palmemordet, lämna gärna en kommentar. Jag tycker det är väldigt intressant fall generellt. Så får vi hoppas att allting går bra med Akai och hans fru. Speciellt hans fru då, för att Akai är inte den som gör jobbet riktigt. Han har gjort sitt. Ta med hjärtat gärna upp klippet, glöm inte prenumerera om ni inte redan gör det, och lämna gärna en kommentar, så ses vi imorgon, och då, ja, då blir det något helt annat. Hej hej!